Hej, jag heter Lars. Här tänker jag visa hur man startar det här populära elverket. Och jag har redan fyllt på olja och det gör man någonstans här. Nu har jag liksom tappat bort mig lite. Här är det. Och det är vanlig SA30 olja, alltså samma som man har i gräsklippan. Och sen så ska man fylla oljenivån så att man ser här. Så det ligger ungefär så här mycket olja i. Och det ser man på stickan då när man har den där i. Så det börjar man med. Annars så går det inte att få igång elverket. Och sen tankar man ju då givetvis, nu har jag hällt i någon liter här. Och sen så vrider man då på bensinkranen som sitter där så att den kommer på on. Och sen ska man choka och där kan det vara lite lurigt då, för att när man chokar så ska man ta spaken så att den står i off här. Och det innebär att då är den chokad och sen när man börjar köra så att motorn har startat, då flyttar man över den hit direkt. Det kan man se precis här på instruktionen. Sen så drar man i snöret då. Sen finns det en strömbrytare här också. Och den ska ju vara i on där. För att man ska kunna starta. Så när du stänger av elverket och gör man det på den knappen. Och vi ser om vi får igång det. Inga problem. Så lätt. Jag plockar upp det i den där krukartongen, fyller på olja, bensin, choken så att den står på off här då när man startar upp. Och sen så fort den går igång så flyttar man över den till on. Och då menar man alltså att då är elverket på, då är det igång. Det är därför som det står på eller on där. Så funkar det. Tack för att ni kollade.